My name is Paul. I'm 34 years old. I'm from Louisville, Kentucky. I work in research and IT for a local company. This is a map that shows Brazil. And I'm about to go to a very remote area of the Amazon region. Han ska till Amazonas! Wow! Fan vad coolt! I've never been out of the country before in my life. Han ser jätteawkward ut. Förlåt, för jag är så här. Han ska till Amazonas. Hur fan ska han klara sig där? En myra är typ större än honom. Yeah, it looks like you're gonna be right there. Yeah, you are right there in the red zone. I could get a disease from mosquito and die. I could så att han börjar med att räkna ut att det finns massa farliga sjukdomar. Det finns corona och det finns pirajor. Som han kan bli äten av. Men har han en tjej i Amazonas? Ja, annars vad fan ska han åka dit för? Nej, jag vet inte. Det verkar ju, han är ju aldrig res utanför landet. Men måste ju anta att det här gäller en tjej. Och det måste vara en jävligt speciell tjej för, alltså, för att han ska åka dit. Det här kan gå åt helvete. Eller så kanske han hittar sin passion i livet. I'm taking a huge risk in putting my life on line. For love. For love, ja, där kom det. I haven't had the best of luck of past relationships here locally. I've been betrayed, I've experienced unfaithful girlfriends. Jag tycker han känns lite som en så här skadad fågelunge. Sån här liten fågelunge som kul att det bor. Ja men, lite så här. Om jag hade varit tjej så hade jag fått moderskänslor för den här snubben. Ja, det får så jag inte, men jag men man måste ta hand om honom. Och typ så här, han har för stor skjorta, han har inte vuxit i kläderna riktigt. Så jag vet inte, men jag förstår det. Jag får lite den bilden av det. I went through several different dating apps and I started gravitating more toward one that actually focused more on Latin dating. Because the majority of the population there has very good, strong family values. I've been talking to someone online. Alltså, får jag bara säga det? Ni får absolut säga emot och säga att det här är bullshit. Men alltså det där strong family values. Nej, jag tror inte att det är därför killar går till sådana sidor. Eller så kan man bara säga att jag tänder på latinos. Jag tycker det var lite bullshit att han ja, men det här ska jag med family values. Nej, de tror nog att det är lite lättare att hitta en tjej där. För att uppenbarligen så är det det. Det är som på Tinder att man ska skriva ja, du måste ha en bra familj. Eller starka traditioner i familjen. Nej. Och nu till jul. Söker tjej att fira julen med familj. Alltså ja, om vi båda hade varit singlar. Hade vi inte kunnat tävla då om vem som kan fixa en julaftonsdate snabbast? Jag tror jag hade funnit den ganska snabbt alltså. Nej, jag är ju såhär svärmorsdröm. Jag är också svärmorsdröm. Nej. Jo det är jag visst när de, innan de känner mig bättre. Her name is Karini. Ja, vi ser ju här att det verkligen, det gäller ju liksom det är starka familjevärderingar känner jag allt av det här. Precis, det är ingenting annat utan det är verkligen det här. Till alla singlar där ute. Det är viktigt med starka familjevärderingar. Kom ihåg det nu att det är det ni söker efter. She is very beautiful. I fell head over heels with her pretty quickly. Say, under varför? She's perfect in every way. Karina lives in a small wooden hut in a very remote town on the Amazon River. Hur fan har hon internet? Ja, vad fan får hon det för? Vad har hon för mobil liksom? Eller så hon kanske cyklar in, du vet, till den stora staden en gång i veckan och går in på en internetcafé. Ja, men alltså det ser inte ens ut som att man har elektricitet. El, eller hur? They have no utilities, no AC. Karina doesn't speak any English. What? I don't speak any Portuguese. What? De kan inte prata med varandra. Hur fan har de lärt känna varandra? Han baserar det här på hennes sunda familjevärdering. När han inte förstår vad hon säger. Men de skickar bilder på sunda familjevärderingar. Måste ju vara det de kombinerar sig med. Is communicating through different translator apps. Aha, Arthur. People can look at you like, oh you're crazy. You only speak the same native language. Mm-hmm. Ja. The only way to get there is to fly into a main city and actually go up river for several days by boat. Så de sa precis att det går inte att ta sig dit med bil. Utan man får flyga till en stad i närheten och sen åka båt dit ett par dagar för att ta sig till hennes by. Alltså de måste ha så jäkla starka familjevärderingar där för att det ska vara värt att åka hela den här. I got four standard military footlockers. Ska han ta med allt det där? Fan ska han göra? Helps cool you down. Ja men sluta! Förlåt men jag mår typ dåligt. Nej, det är det han ska på sig att träffa tjejen första gången. My god, stackars brud. Jag bara får såhär Stig Helmer. Ah, ja, det här är Stig Helmer. Fast som liten och lite nästan ynkligare typ. Och du kan inte ha så här mycket packning och så här. Någonting för alla problem som men finns. Men hur fan ska han bära allt det där hade han tänkt. The doctor told me to basically take a standard condom and delicately secure it to myself. Without cutting out circulation, of course. Så han ska gå omkring med en kondom på kuken. Han ska kissa i kondom, tror jag. Förstod det som. I think, am I really doing this? Am I really actually gonna be going all the way to the Amazon rainforest to meet somebody? It's crazy. Ja. I hope she's the one I've been looking for my entire life. Han hoppas på att det är personen som han har letat efter hela livet.
Skriv vad ni tror. Tror ni det? Är det liksom? Eller hur kommer det här gå? Är det dumpa eller behåll? Pumpa. Ja, pumpa och dumpa. Are you excited to see me? You happy? Vad sa hon? Hon förstår inte. Gud vad stelt att försöka ha ett personligt moment. Och så bara... Jag har sett igång på vänner i Europa. I'm very excited to come to Brazil to meet you. And she hung up on me. Alltså, my god! Nej! She's upset and crying because of the fact that she is having such a hard difficulty learning English. Eller så sitter hon där och skrattar. It's the morning of my flight to Brazil. Oh my god! Tejpa ihop, silver tejp. Det är typ som att det är fucking apokalyps eller något alltså. Men alltså, han känns ju lite som en sån här hypokondriker. Problem. Vad säger jag? Hympo. Hypokondriker. I alla fall, han verkar ju ha löst alla så här hypokondriska problem han har kommit på. Men jag känner att det är lite jobbigt kanske. Men alltså snälla människan har typ så här 5 olika vattenfilter. Och en kondom klistrad på kul. Men det är starka familjevärderingar i alla fall. My mother's taking me to the airport. She's feeling extremely emotional about me leaving. Oh my god, han bor hemma. Nej! Oh my därför god. Är det så weird inredning. Eller så här, ja okej. Ja, det är mammas inredning. Oh, here. No, I had out my machine. She actually just snuck out and gave me a little bit of her hair from her comb to take with her. Nej! Dumpa mamman! Oh my god! Okej. Vilken skräck, vilken mardröm. Hans mamma tog en lock av hår från hennes hårborste och gav till honom, mamman. Alltså, snacka om ohälsosamt fucking förhållande till sin barn och antagligen både tvärtom alltså. Alltså förlåt, han var så jäkla muppig först, alltså man, mitt intryck. Om man var på muppighetsskalan här, blup, alltså. Nästa gång som du åker någonstans. Här, från mig i julklapp. Det jag ska göra nästa gång jag åker, det blir att jag får raka mig lite i handfatet och så skiter jag just det. Det gör du inte ändå. Fortsätt att titta kanske. It takes roughly 17 hours, 3 flights, just to get from Louisville, Kentucky to Manaus, Brazil. And then several day boat journey to get to Granny's hometown. I've never left the country. You don't see. Man märker att den där killen aldrig har som packat in dem. Can't believe this has really come to the day where it's happening because I really didn't think it was gonna happen. Nej, du vill att jag ska ha honom i din källare i resten av livet där. Så han kan sniffa på ditt hår på kvällarna och tänka på det. Jag tänker att jävla amma på kvällarna. Pretty nervous. First time in the United States. I have no idea what to expect. I just arrived here at the Manaus International Airport in the Amazon Basin. There's no turning back now. Going to spend 3 weeks with her. Hade ni åkt? Hade ni gjort det för henne? Definitely regretting packing so much. Tack! Han ångrar det redan. Jag skäms redan nu att du ska dyka upp till en tjej som du ska träffa i typ 2 veckor. Och så bara, du, jag vill med lite bagage. Det ser ut som att han ska liksom dit och antingen flytta in. Han ska starta en stad. Han ska liksom såhär bo där. It's my first time navigating a foreign country in a foreign language. Hur fan får du där ens plats i en taxi liksom? Ja. Imponerande. Väldigt imponerande. Bolt dock. Han ser inte så glad ut. Bolt dock. Jag orkar inte. En snubbe som är så förberedd som den här mannen, men han har inte skrivit ner namnet dit han ska. Du kunde inte haft en lapp i en av de här 4 lådorna, en resplan typ. And there's a lot of things to be concerned with and afraid of. My god, han sitter inne i en bil i en stad. Who's got it? Jesus. Alltså, förlåt, kom igen. Alltså, du dör. Det är sjukaste jag har sett. Bon dia. Actually, said I loved him. Oops. Alltså, han fan älskar honom. Bra. Hur fan ska det bli när han träffar tjejer han inte ens kan prata med? Var bara tyst och skriv på din telefon. Det är mitt råd. Wow, ja. This 2-day boat journey up the Amazon River is the final hurdle to meeting my girlfriend Karini. Kolla, de bara såhär, vad fan har han med sig liksom? Militärerna bara, bro, hur mycket kokain är de här liksom? Ja men alltså, helt seriöst. Alltså jag förstår dem. Ja. De undrar ju, vad fan är det där för vi... Alltså du tänker att det är droger. Aldrig sett i sina liv, 100%. De lär ju aldrig sett det där någonsin. Nej. Please go through all my stuff. I don't know what they're thinking. De kollar på dem som att han är inte riktigt klok. Dog is alerting on my duffel bag. Wow! Something I thought was okay and legal might actually be illegal in Brazil. What's this? It's cough drops. Standard over the counter, the regular store.
Okay, here I am actually on the Amazon basin, where I could easily get killed by... Don't really feel right at home right now. Oh, nu har jag spindlar överallt. Sluta, jag fick dåliga vibes av din lilla as. Uff. Hade det inte varit jätteroligt, eller förlåt att jag säger så taskigt, men hon dyker inte upp. Nej, det får vi inte hoppas. Hopefully Karina, maybe she's up there waiting for me. Nej men gud vad pinsamt att du ska ha 18 väskor och gå över den där bron och hon ska möta dig. Karina's supposed to meet me here, so hopefully she shows up soon. Vad ska man säga? 45 minuter senare! No, that's definitely not her. If she doesn't show up, I can't handle the disappointment. Oh my god, tänk om hon inte dyker upp. Det hade varit det sjukaste. Han börjar bli stressad och han måste ta fram. Man kan ju spinna det här till något positivt. Att han får ju ta in på hotell då med produktionen. Lukta på mammas hår. Och kanske sitta där och prata med mammas hår. Men sluta. Blä! Det kan ju inte sluta så. Meu nome é Karine, tenho 21 anos de idade. Então, antes eu moro com a minha mãe, meu pai e meus irmãos. Oi, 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 vilken klänning alltså. Tô ansiosa pra conhecer o Paul. Minha mãe já falou pra mim que o relacionamento tá indo muito rápido. Ah, jo, eu håller med. Mas o Paul é o homem do meu sonho. Oh my god, é det han visat och så kommer han en jävla hatt och skit. Du borde du vara. Como é que você vai conversar com ele assim que você não falar o inglês, ele não sabe o português? Esse é o problema também. Eu não sei. Hon verkar ju så mycket mer vanlig. Morsan, ja. Nej, det är morsan. Alltså gud vad du är upphängd på med morsor nu. När jag pratar om tjejen. Ja, ja, hon är ju jättenormal. Hon är så här trevlig och skrattar och skämtar. Jag ska gå och köra. Där kommer de! Hej! Sträck på ryggen! Ställ dig upp för fan! Men varför sitter han kvar? Hej! Nej, sluta klappa henne! Vad gör han? Men alltså, det är ditt... Oh. Det är så friendzone liksom. Okej? Okej! Gud vad han är awkward. Jag mår jättedåligt. Åh, jag äter mig glass nu. Emotion är mycket fort. The language barrier is a lot harder than I thought it was gonna be. Thank you. Men snälla, vad tror du ska vara en jävla fucking parasit kryper upp i röven på henne eller vad? Jag får höra om han kommer på fisk. Hallå. Eu preferia que o Paul soubesse o português melhor e que a gente pudesse comunicar bem. Isso slime tá boa, da. So, I decided to go and pull out the translator app. Bro, är det här din lösning hur ni ska prata resten av fucking veckan, eller? Damn. Nej, kolla klappningen! Ja, det är typ som att han inte gillar henne när jag gör så på något sätt, eller förstår du vad jag menar? Jag tô preocupada com o que ele vai achar da minha cidade, porque... Hon är orolig vad han kommer tycka. Tone and jeans is not modern by any means. Och vad förväntar du dig? I really want to get to know Karina's family, but Latin American culture, parents are very protective. Var inte det du var ute efter? Ja, det var väl den familjevärderingen som han var där för, eller? I'm definitely pretty nervous. Kul att han kramar hennes mamma likadant som han kramar henne. Det är fucking awkward alltså. Det är väldigt weird. Sluta le! Han förstår mig inte, säger han. Det verkar som pappan inte visste det. Vad ska jag prata med honom om? Det här är så sjukt idiotisk situation som ni sätter er i. Vad hade jag gjort om du var pappa här? Ja, jag hade gått och supit med mina polare, för det är ingen rätt att jag försöker prata med honom. Ja, jag hade ju inte velat att hon skulle vara själv med honom. Får du följa efter vår dotter, säger jag, så går jag ut och super med grabbarna här på hörnet. Your family be okay if you stay with me at a hotel? Det hade inte jag varit. Du borde fråga föräldrarna. Oj, oj, oj. Det är ju starka familjevärderingar i det här landet som du gillade, så det är därför du måste göra det. Pode? Karine? Is Deja? Im, hotel, kom med. Åh, farsan! Han kommer att sula till honom!
men jag tycker så synd om pappa. Fy fan vilken situation. Här har en kille åkt över hela jävla världen. Eftersom det är familjetraditioner i sina länder så kan det ju vara offensiv att ta en tjej till ett hotell. Eller förstår du? Det kan ju vara nästan som någonting man gör med en prostituerad. Eller förstår du? Att ja, det kan vara bara den grejen. Att det är såhär, aha, så du ska bara ligga med min dotter. Oh, titta! Han tar offens, 100%. Oj, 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 oj. Åh, oh, det är så stelt! Americano, eu confio nessa potência. Aqui no Brasil, motel só é para encontro sexual. Du hade rätt. Hur fan visste du det? Jag bara får fina känslan, men det är lite mer så här respekt i såna länder. Pappan förklarar just nu för honom att här i Brasilien så när man ska ta med en tjej till ett motell så då är det typ att de är prostituerade. Det är ingen fin gest liksom. In the past, sex definitely caused drama and problems for me. I haven't told Karini about any of that yet. Vad är det med de här människorna att säga allting till sina tjejer alltså? Promento, mantella, segranse. Men när du säger något sånt där så kanske du inte ska stå så här. Alltså mamma så är förkrossad, du pappa ser helt förstörd. Alltså du vet, oj. Nu börjar han titta och skratta också. Nej, vad bra svar pappan. Alltså legendfarsa, det är bara ja, att säga. Ja, det får jag ju säga. Alltså riktigt bra. Abrigado. Abrigado. The last thing I want to do is disrespect a retired Brazilian cop. Nej! Han är polis! So, I'm not quite alltså, hur tänkte han att du ska resa runt med de där idiotiska jävla väskorna? Oh my god! Wow! Skulle vi återskapa flickrummet eller vad fan meningen med det här? Alltså, vad fan! Hon är 21! Ge henne en fucking tequila eller något liksom. Alltså, han fick det se ut som en jävla barnsäng, men inte bara det, jag ska sova på rummet tillsammans. Han har satt sängarna så långt ifrån så det finns inte. Det är kanske fortfarande bättre än Ed som gav henne tandkräm, underkläder och vad fan det nu var, tandborste och skit. Men det är fortfarande han håller igen. Han skulle behöva en liten kurs i manlighet, tror jag. Det var bra för honom. Safe from mosquitoes. Jag så quero poder deitar do lado dele e poder dar carinho e atenção. Can I have? Yes. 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 Det är bra att hon inte förstår honom, får jag bara säga det. Okej, förlåt, men du har åkt från halva sidan världen och det du konstaterar det är... I want to get to know each other better before intimacy. Vad tänker du här? På ett sätt är det ju bra när en kille säger så. Om man lägger ihop alla andra awkward saker hon har sett redan med honom liksom. Och det jävla nätet och att han är dålig i säng. Han ser ut som en fucking tvååring. Då börjar jag tänka hjärnskada typ. För han verkar just nu som att han beter sig som ett barn. Vid det laget hade jag typ velat att han bara visar någon annan sida om sig själv. Nej, det är bara weird alltså. Hon fick fråga honom. Ja, det är weird. Det är fucking weird. Hon fick fråga honom. Att de inte pussar varandra det första. De såg nästan också lite konstigt. Nej, det är inte konstigt. Jag känner mig en poco triste, porque jag esperava. Jag te amo. I'd rather not be intimate with Greeny until she gets an STD and pregnancy test. Hörde du, där kom det. Det var samma som med Eddie. STD och pregnancy test. Pregnancy test? Varför då förresten? Får jag bara fråga dig, va? Hans morsa liksom lär ju liksom ha sagt det med någon andra till honom också. Ja. Han är ju hypokondriker deluxe den här mannen. Allting är ju ett problem. Jag hade aldrig velat vara tillsammans med sommaren. Om man nu har planerat på att ha sex och så vidare. Kunde man inte sagt det? Innan? Ja, så hade hon kunnat haft ett fucking positivt test. Hon har tagit det 3 dagar innan eller whatever. Och sen, han har också ett. Känner du igen dig? Ja, men det var allt för dagens video. Konrad? Ja? Har vi inte missat någonting? Dagens legend kanske? Ja, precis. Vem blir dagens legend? Paulina Larsson, tack så jättemycket för att du prenumererar och tittar på våra videor. Paulina hade kommenterat på typ 8 videos. Så gillar du oss, supporta oss, kolla på en till video efter den här. Så det betyder jättemycket för oss. Ja.